Äventyr kommer för det mesta och överraskar när man inte alls är förberedd. Men jag är ändå glad när det händer någonting, för jag är journalist. Och då kan man aldrig uppleva för mycket. Milou håller visst med mig. Han tycker om att få visa sig duktig när det blir besvärligt. Precis som jag känner han på sig när det är skumma saker på gång. Fast egentligen är han ingen polishund. Och stamträdet, ja, det hittar man nog närmast ute i parken. Ursäkta, Milou. Också det här äventyret började mycket överraskande. Jag var och hälsade på kapten Haddock. Vi behövde vila ut lite efter alla upplevelser. Hallå? Förlåt, vem? Nej, det är inte hos slaktan. Nej, det är inte 431. Det är 421. Ja, men visst. För all del. Otroligt. Tionde gången minst. Ah, nu igen. Hallå, ja. Nej men snälla damen. Nej men det är inte hos slaktan. Förlåt. Vem? Kapten Haddock? Nej, inte för ögonblicket. Nej, det är bekänten Nestor som talar. Kapten Haddock är ute och promenerar. Ja, kapten Haddock och jag var ute på en promenad i Stora parken. Kapten berättade just att han började tröttna på att resa omkring jämt. Ja, du Tintin. Jag börjar verkligen få nog av alla påfrestande äventyr. Jag har ingen reslust längre. Ja, det är lätt att säga det, kapten. Nej, jag menar det faktiskt. På allvar. Kom hit, Milou. Ja, nu vill jag bara ha lugn och ro. Det är så tyst och fridfullt. Ja, tyst och fridfullt, ja. Det är visst åskväder på gång. Ja, det är nog bäst vi går tillbaka. Blåser, Lova. Där flög min hatt. Milou, hämta hatten. Ta den kvickt. Bravo, Milou. Bra. Titta, min fina hatt. Hela brättet söndertuggat. Sätter igång på allvar.